You always dreamed of making it big in your town. People had a certain walk and a certain frown. Steady and heavy, or younger than 20. Morgon, jag och Simon sitter i soffan. Hon har fått frukost, jag har precis gjort min frukost som är en smoothie bowl och en kopp kaffe. Men jag insåg faktiskt den här morgonen att jag är för mörkhårig. Det blev för mörkt. Men det kommer ju gå ut nu, så jag ska se hur det blir efter det. Men jag kommer nog med stor sannolikhet försöka bli blondare. This is not really me. Eller vad tycker ni? Jag känner inte att det är jag bara. Strunsamma, god morgon. Det är torsdag idag. Jag ska sätta på Wahlgrens svärd och bara vakna lite. Oh my god. Jag vet inte riktigt vad som händer där. Jag bara kollar på klockan och bara, men gud, klockan är mycket, klockan är snart 11. Men jag har bara suttit i soffan, druckit kaffe, käkat frukost, kollat på Wahlgrens värld. Och sen har jag fått så jäkla mycket jobbmail. Så jag har bara suttit och svarat på massa mail. Och ja, tiden har sprungit iväg. Och jag bara, shit, jag har ju nageltid 11:30 inne på Söder. Och jag bara, jag sitter i pyjamas, Sivan är här. Jag bara, åh herregud. Så jag ringde snabbt faktiskt till Benjamin och bara, kan jag slänga in Sivan hos dig? För jag måste iväg. Så det är lite stress nu, jag får sätta stå på gasen in till Söder. Sivan ska jag bara droppa nu hos Benjamin. Och sen så ska jag åka och fixa snygga höstnaglar. Tappade en igår också, så det är faktiskt grov timing. Men det här var ju mina birthday nails. Och det är dags att byta, för det är liksom med blåa grejer på. Nej, det är inte läge. Jag funderar på att köra lite svart touch idag. Ja, vi får se på plats. Men det blir nog bra. Snygga höstnaglar. Ja, men nu är det stress. Jag ska bara släppa av min lilla doggy. Och sen åker vi in och fixar naglarna. I've been waiting all my life for someone like you. Like you. Faktiskt hemma igen efter jag varit hos Jossan på nagelsalongen på Creative Clinic och fixade mina naglar. Och alltså jag är så nöjd. Jag gjorde mörkbruna med såhär tippar och en vanlig, alltså så coolt. Alltså jag är så jäkla nöjd. Jag kände lite höstigt, lite woo! Sådär. Jag måste bara, alltså klockan är, oj, snart 2:30. Och jag måste få i mig lunch och jag hade en gammal matlåda här. Som jag måste bara få i mig. Och sen har jag massa, alltså, så snygga plagg att visa upp för er från Naked. Hämtade ut ett paket igår och jag är så kär. Så att det tänkte jag visa upp sen. För att den här videon är i samarbete med Naked. Så att jag har en asnice rabattkod. Och så fire kläder att visa. Okej hörni, då sätter vi igång med dagens, eller videons, haul och samarbetspartner som är Naked, mina älsklingar. Och den här gången så har jag, eller som vanligt, så är min rabattkod Yngve20 som ger er 20% rabatt på allt förutom rea. Koden gäller i 7 dagar och svårare än så är det inte. Jag kommer länka till kläderna i beskrivningen och då kör vi. Jag har då beställt hem den här svarta
vita, långa, tajta, magiska basic toppen. För att jag kände verkligen att jag vill ha så mycket härliga, fina basplagg nu till hösten. För att det kommer vara kallt, man vill kunna dra på sig långärmat. Ja, ja, byt ut t-shirt, tanktops till långärmat. Och hur snyggt är det inte med en sån här skurning? Så är du klar. Du är klar. Och långa, alltså, Och hörni, jag beställde också hem, alltså ser ni, ett guldarmband. Nej, det är det finaste. Alltså, en litet guldarmband, va? Alltså det gör ju faktiskt all outfit. Jag tänker att jag ska ha den utanpå. Så snyggt. Och nu vill man också, i alla fall jag ibland är man lite trött på grund i jeans. Det är lite sådär skönt, va? Så att jag beställde hem ett par mjuka kostymbyxor eller tights eller yogapants, vad man nu vill kalla det. Nu har jag vikt ner dem lite, men det är bara för att jag vill att de ska sitta tight. Ett par gråa flare tighta som går ut. Och det här är liksom en perfekt vardagsoutfit enligt mig. Slänger på sin kappa, ut och man är klar. Alltså ja. Wow, wow, wow. Faktiskt, jag hade på mig det här förut idag. Så har jag också beställt då min drömhöstkappa. Och inte i vilken färg som helst, utan den här fantastiskt mörkbruna. Tänk er, det här slänger på sig. Och det som är så snyggt med den här är att den har stor krage, eller vad man säger. Och bara bam. Alltså, wow. Och de här skorna. Alltså, wow. Det är ett par chunky loafers. Alltså, de är rejäla, de är coola, det är tufft. Och de är samma brun som jackan. Och det här tillsammans blir ascoolt. Alltså, så fucking coolt. Alltså, nu ska ni få se en assoft men assnygg höstoutfit. Stay tuned. Tänker bara, jag har min lilla Louis-väska. Men alltså, så snygga plagg. Oj, är allt. Men, alltså den här, jag beställer en till kappa. Fast det är som en kavaj. Oversized kavaj, fast i kappform. Alltså jag är kär. Alltså jag kommer vara den coolaste tjejen i höst. Alltså, förstår ni mitt liksom fashion statement? Alltså, så snyggt. Alltså jag måste visa upp den här nu. Alltså jag är så kär. Alltså så jäkla snygg. Och det här är de perfekta två kapporna. Antingen så kör man lite mer stylish, en sån här stor grå kavajkappa. Eller så kör man lite mer gussigt, höstigt, mysigt. Och en stor, oversized, mysig, brun kappa. Alltså the best of the best. Men ja, jag har lite mer att visa, så jag byter om. Alltså jag är kär i det här sättet. Alltså jag känner mig så härlig, så mogen, så vuxen och bara lite så här. Ja, men hej och välkomna till mig. Det jag har i alla fall beställt ett beige typ set som är en vanlig långärma med knappar och krage, långa ärmar, alltså bara superfin och matchande byxor, lite loungewear, men jag tycker ändå uppklätt, alltså så snyggt. Alltså ni ser ju. Gud, jag skulle bara behöva kanske stima det lite. Men alltså, stora fladdriga byxor. Och en matchande topp. Man kan ju ha det instoppat. Eller bara lite ovanför. Jag känner mig bara så lyxig i det här sättet. Det är sjukt. Jag känner mig lite så här rik. Fattar ni? Lite så här, ja, vill ni ha ett glas rödvin till er mat? Okej. Jag är helt obsessed. Och jag älskar att de är långa, vida. Sitter de tight här upp till. 10 av fucking 10, hörni. Och
okej, hörni. Och sen nästa plagg jag beställde är den här vita tröjan. Ja, men vanlig basic tröja fast, som ni ser, en arm. Och jag älskade faktiskt det här materialet, för det är så här ribbat, tunt och det känns lyxigt. Och långa ärmar, tight arm. Jag tänker bara simpel, fin tröja som man kan slänga på sig och så gör man en outfit kvällsredo. Och med lite fin, lite till middag, till party. Bara supersnyggt. Och jag beställde också hem, alltså ett par drömklackskor. Alltså de här är så snygga och jag tänker det är lite kul nu. För hösten det kommer bli mörkt, mycket brunt, mycket, inte så mycket färger kanske. Och då när man ändå ska göra någonting roligt någon kväll så är det kul att spicea till det med ett par färgglada klackar. Och wow, kolla. Oh my god. Jag beställde hem ett par lila klackar. Alltså ser ni? Damn. You better turn up. You better be there when I shake. Watch me rockin' if I can't stop. If I should fall, just go ahead. Go and catch me, baby. Ooh, I live it. That's my choice. Det är så snyggt. Jag tänker också det här, bara slänga på sig den här. Alltså så jäkla coola outfit och med klackarna. Alltså det är så fina grejer ute inne på Nike nu. Och det som är sjukt med de här klackarna är att de är så bekväma. De kanske ser obekväma ut, men nej. Alltså så skönt. Wow. Hörni. Det var i alla fall allt jag hade beställt hem. Och så glöm inte att använda min kod Yngve20. Alltså det är 20% rabatt på allt, förutom då rea. Så kan ni köpa er nya höstkappa eller er nya klackar, whatever you want babies. Alltså in och lev livet. Och jag måste bara ta en tyst minut för den här outfiten. Alltså wow. Gud, hur lyxigt ser inte ut. Jag kommer här med en stor oversized kappa. Och så bara ser man ett par coola klackar där nere. Och så bara lite sexy. Och sen så bara, hej, jag kan ta av mig den. Och så bara, wow, it's a lady under. Nej, wow, wow, wow. Nej, men det här är ju klappat och klart. What a girl in the mirror. Who's that bitch? That's me. Nej, men alltså jag är så nöjd. Wow, alltså jag ser rik ut. Bam, bam. Ja, hörni, det var i alla fall allt jag hade beställt hem den här gången från Naked. Jag tänkte faktiskt hoppa in i duschen. Och sen så ska jag åka iväg och handla lite. Och sen ta mig ut till mitt hus. För att det är i huset jag ska ha middagsbjudning, eller vad man säger. Mina kompisar ska komma över, vi ska käka middag, dricka lite rödvin. Och bara ha mysigt. Och förmodligen kommer vi alla sova kvar där. Ja, det blir en riktig tjejhäng ute i huset. Vilket är ändå ganska perfekt. För det spöregnar idag. Och då är det så mysigt att vara ute i ett hus på landet. Och typ laga mat, dricka rödvin, tända ljus. Alltså fantastiskt. Så att jag ska åka och handla lite mat inför det. Och det kan ni få följa med på. Men först dusch. Ja. Jag satt mig i bilen för jag tänkte åka och handla nu och sen åka ut i huset. Jag har duschat, fönat håret och lite sånt där. Det är fortfarande lite blött känner jag. Ja, samma. Men vi åker ut, eller vi åker och handlar och förbereder för klockan bara klockan springer iväg så att säga. Och klockan är 4 nu så att vi åker. About to leave, already packing, come with me. I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be, life with no distractions, we'll get away. Hörrni, nu är jag framme i huset. Alltså jag blir alltid lika glad när jag kommer hit och jag ser havet. Alltså det är så fint.
Wow. Ja, nu ska jag i alla fall packa in alla varor. Alltså det är inte bara matvaror, utan jag har både min lite packning för mig själv, lite jobbgrejer ifall jag hänger här ett tag. Ja, lite grejer som ändå skulle ut i huset och sånt där. Men ja, solen kommer fram. Wow. Okej, men nu går vi. Hej Ivan, är vi i huset? Så nu huset, jag ska faktiskt ge Sivan hennes middag för klockan är 5. Det är dags för henne att käka lite. Och sen ska jag börja fixa, förbereda innan tjejerna kommer hit. Så att, ja, vi får tacka. Jag ska nog faktiskt sminka mig lite. Eller? Jag vet inte. Något sånt där var Sivan. Det här blir så bra. Och just det, jag tror jag ska ha den här toppen från Nike ikväll. Men jag har inte bestämt mig än. Jag har med mig. Kom Sivan. Okej hörni, jag har faktiskt hällt upp ett litet glas vitt vin, ett jättegott här, GB, älskar det. Men jag tänkte faktiskt påbörja, typ jag kanske ska börja duka så att det är klart, så jag tror jag sätter igång med det. Så blev det lite stressigt. Jag började fixa och förbereda. Tjejerna har precis kommit. Så nu tänker jag, nu fortsätter jag filma i alla fall. Jag har laddat kameran lite. Men ja, let's do this evening.